stora, som jag trodde. Medan maten tillagas här så blir det vattenkrig på gräsmattan. Och det är bra därför jag har precis klippt den. Och då får den lite vatten också. What did you say, Elisabeth? Visst är det underbart med barn. Halleluja. Och smultronen, de verkar aldrig ta slut. De är väldigt populära. Faktiskt riktigt goda också. Dominic! Yeah! Warrior! Idag har jag också fått fiska upp hans fotboll ur diket som är bakom här. Och det var inte lättare för det är rätt djupt. Men det gick. Nådefrid!